men vi var ju inbjudna av regeringen. Det gjorde att jag kunde rättfärdiga att jag var där med vapen i hand. För någon kanske det gjorde en skillnad. Och då är det faktiskt någonting som man ska komma ihåg. Det är inte jättelätt att komma hem för alla. Alla kommer inte hem. När det kalla kriget tog slut så skulle Sveriges försvar ställas om från invasionsförsvar till ett insatsförsvar där våra förmågor till stor del skulle verka även utomlands. Så på regeringens uppdrag skickades helt vanliga svenskar ut i en konfliktfylld värld. En av alla dessa konflikthärdar var Afghanistan. 2006 tog Sverige över säkerhetsansvaret för 4 provinser i landet. Inledningsvis var uppgiften att stödja säkerheten i regionen runt huvudstaden Kabul. Uppdraget gick senare över till att stötta Afghanistans regering med att åstadkomma säkerhet i hela landet. Och 3 av dem som deltog i den insatsen var Lisa, Caroline och Elisabeth. Och de hade fått ett unikt uppdrag. Det var egentligen vår kontinentschef, chefen för FS11, som initierade hela mot Juliet-konceptet. Och eftersom vi jobbade med Military Observation Teams, vars uppgift är att inhämta, jobba med lokala plattformar, så var han ganska tydlig med att jobba med, jag exkluderar ju hälften av befolkningen ifall jag inte har en möjlighet att möta dem. Deras uppgift blev att skapa en relation med kvinnorna i Afghanistan. En grupp som är och var en av de mest utsatta i världen. De blev därmed Sveriges första kvinnliga observationsteam och de kom att kallas för Mot Juliet. Och nu skulle de påbörja något som aldrig testats tidigare. Det får ju många tankar. Var börjar vi någonstans? Vilka ska vi möta? Hur ska vi möta dem? Så det var svårt att starta upp någonting. Det var svårt att få, etablera de här kontakterna och så. Absolut. Jag tyckte att det här var fantastiskt eftersom det kändes som att det här är någonting som vi kan med vår förmåga, kunskap. Vi kan ju lösa den på ett sätt som inte våra manliga kollegor kan. Det kändes också väldigt spännande att vara först ut. Vi fick en tydlig uppgift att vi skulle skapa ett lokalt nätverk i Afghanistan med lokala kontakter. Vi fick möjligheten att både besöka ett barnhem som vi ständigt återkom till för att kunna följa deras verksamhet, vad de hade för utmaningar och hur vi på något vis kunde bidra med de resurserna som vi hade. Men även för att förstå samhället, möjlighet att kliva in i fängelset där de kvinnliga internerna befann sig. Det var så otroligt sorgligt att följa deras öde och även deras barn som i många fall också följde med modern in. Man skulle ju själv vara så frustrerad och arg. Och det blev man ju där och deras vägnar, men det finns ingenting. Det fanns ju ingenting vi kunde göra åt det, utan vi kunde lyssna och höra på vad de säger och
förmedla det vidare för att ge en bild av hur det var. Liksom. Tack vare att de var just bara kvinnor i gruppen så fick de access till platser och sammanhang som annars hade varit omöjliga att komma åt på grund av religion och konservativa värderingar. Det var ju på flera håll som de här kvinnorna ändå förmedlade till oss att de blev stärkta av vår närvaro. Att vi var där, det stärkte deras position. Och det är ju så att jag får gåshud när jag tänker på det. Att de enskilda ändå kände att de växte av att vi var där. Och Mott Juliet visade sig vara ett framgångskoncept. För första gången så släpptes västerlänningar in genom tidigare helt stängda dörrar. Mötena blev på så sätt både unika och ärliga. Åren när vi var verksamma i Afghanistan var många gånger våldsamma. Talibanerna som förlorat makten i början på 2000-talet kämpade hela tiden för att få den tillbaka. Men trots det och efter 20 års närvaro i landet så tror man att de internationella insatserna kan avslutas, vilket också görs. Något som kommer att få konsekvenser. Alltså det är ju en utveckling som givetvis vi alla har följt, som inte har gått den vägen som någon hade hoppats. Det var inte så länge sedan det var internationella kvinnodagen där man rapporterar om Afghanistan som det minst jämställda, det är det farligaste landet för en kvinna idag att leva i. Det måste vara fruktansvärt att leva där idag. Den 21 augusti 2021 landade ett svenskt Herculesplan i Kabul. I ett blixtanfall så hade talibanerna tagit kontroll över stora delar av landet och Kabul ansågs som en fallen stad. Panik rådde och land efter land evakuerade sin personal från Afghanistan. De kommande 3 dagarna skulle Sverige genomföra en operation som saknar jämförelse i Försvarsmaktens historia. Över 1000 personer skulle evakueras och det snabbt. Specialförband, sjukvårdare, piloter, besättningar och ledningspersonal var involverade i den avancerade operationen. Men uppdraget i sig var enkelt. Få ut så många som möjligt nu. 20 år hade gått sedan talibanerna mist makten och på endast några få dagar så hade de tagit den tillbaka. Man blir så ledsen, förbannad. Och ja, men jag tänker på de människorna som jag har träffat där. Som har slagits för sina rättigheter. Och gått små steg framåt. Och sen så bara raseras det. Det vi kan göra för att göra deras röster hörda är att berätta om hur det har varit och föra deras historia vidare så att det på något vis kan eka. Den insatsen skapade ju alltså en grund för att Afghanistan för alltid kommer ha en särskild plats. Inte bara i mitt hjärta utan jag tror att jag kan tala för oss alla 3. För det finns så många möten, alltså öden, historier som det går inte att släppa. Ända sedan mitten av 1800-talet har svenskar gjort uppdrag för Sverige utomlands. Du har fått träffa några av dem i den här serien. Helt vanliga människor som ofta gjort väldigt ovanliga saker i rikets tjänst.
Man gör ju en insats kanske för Sverige eller för ett annat land. Och det värdet ser jag på med stolthet. Idag ser jag att det är någonting fantastiskt fint. Att det är en individ som har offrat sin egen bekvämlighet med en stor risktagning för något större.